Jag ska in och jobba och redigera i sidan, så klickar jag som sagt då på hela pennan här uppe. Kommer in i ett redigeringsverktyg. Här kan jag byta namn på saker och ting. Och det funkar nästan som en ordbehandlare. Jag klickar där jag vill skriva. Och sen kan jag skriva text. När jag har skrivit färdigt så trycker jag på spara. Och sidan är uppdaterad. Går in här på redigera igen. Så ser ni att här finns massor med olika verktyg jag kan använda. Vill jag exempelvis lägga dit en länk. Så markerar den text jag vill ha för länken. Klicka på länk och skriv in här webbadressen. Och jag har fått en länk. Jag kan på min webbsida ändra såväl teckenstorlek som typsnitt. Jag kan även, om jag vill vara avancerad, gå in och skriva hela textstycket i ren HTML. Det finns fler verktyg här också. Och då ska vi börja med att titta på layout. Den här sidan som jag har nu har en enda spalt. Jag kan här, genom att klicka på layout, gå in och ändra detta. En kolumn, två kolumner, tre kolumner, en kolumn men med fält upp och nere och liknande. Jag ska nu göra den till två kolumner. Så. Och då har jag fått lite nya fält här. Och det här kan jag ändra från sida till sida. Vill jag lägga till en bild så går jag på infoga. Bild. Då kan jag välja en bild. Ja. En bild här på min dator. Och där har jag den. Nu hamnar den här uppe för jag befann mig med markören i det fältet. Jag kan lika gärna då flytta ner den dit. Vill jag ändra storlek på bilden. Kan jag göra det också här. Genom att klicka på de här. Jag kan ändra placering. Och radbrytning och liknande grejer. Och på det här sättet så bygger jag upp en sida precis som jag vill ha den. Nu gjorde jag en undersida här som heter nyheter. Och den har jag tänkt utnyttja här nu. För jag kan infoga ett nyhetsflöde här till exempel på första sidan. Och då klickar jag på infoga här igen. Och då kan vi gå här på att jag vill infoga senaste inlägg. Och då frågar den, var vill jag ta den ifrån? Ja, jag vill ha den från nyheten. Den hittar själv sidan där jag har den här nyhetssidan. Inläggslängd, kort, medellångt. Jag vill ha kort. Vi tar den bara som den är. Och trycker på spara. Och då fick jag en liten modul här som kommer visa meddelanden. Klickar här upp på spara. Så ser jag ingenting där just nu. Då går vi in här på nyheter. Så kan jag skapa ett nytt inlägg. Så. Och spara.
Går jag tillbaka till min första sida här nu. Eller jag kan förresten säga innan jag går hit. Jag kan också lägga på så jag har kommentarsfunktioner på alla sidor om jag vill. Och det finns massor med inställningar. Jag kommer i den här filmen inte gå igenom alla små detaljer. Utan bara de stora dragen. Sen kommer jag återkomma i följande filmer med detaljer. Går jag tillbaka ännu till första sidan så ser jag att nyheten finns här. Det här, och jag kan lägga flera olika nyhetsflöden från olika sidor och samla dem på en och samma plats. Förutom detta, om jag går in och redigerar, så kan jag till exempel koppla ett flöde här till dokument. Jag går in på infoga igen och klickar på dokument. Så kommer Google att titta efter vad jag har liggande här i min Google Drive. Och då väljer jag ett dokument här som jag vill ha. Här finns lite inställningar. Så. Och så trycker jag spara. Och vad gör verktyget då? Jo, här har jag då en miniatyr av det dokumentet som jag har liggande i min Drive. Om vi tittar här i Driven. Så ser jag samma dokument här. Och om jag går tillbaka här nu igen. Vi tittar på hur det ser ut. Så går in här. Så, jag har skrivit lite grann i dokumentet och jag går tillbaka här. Uppdaterar min sida. Jag får kanske vänta en liten stund. Så uppdateras dokumentet här. Och det innebär ju att vi kan till exempel ha ett dokument i Google Drive som vi delar. Och resultatet kan vi offentliggöra kontinuerligt genom en webbsida. Ja, vad har vi mer för roliga saker här som vi kan plocka in? Går vi tillbaka på redigera. Då ser vi här att vi kan utan problem inkludera video från till exempel YouTube. Vi kan ha diskussioner från grupper. Vi kan lägga in kalendrar och visa den. Det finns massor med olika saker vi kan göra här. Och just kopplingarna är lite av styrkan. Vi behöver inte hålla koll på alla ställen. Utan bygger vi en webbsida på ett smart sätt så kan vi till exempel underhålla väldigt mycket genom exempelvis ett par flöden eller genom att sitta och jobba i ett dokument. Och sidan får vara den plats där det hela exponeras.